Ez támadta a Schwarzt. És nem a Villárok Schwarzt. Ebből azt mondom, hogy Konrad, azt mondom, hogy Schwarzt is végül van. Vélem, látom, hogy ő van. Posso mettere dopo, quando tu c'è ancora la vestiti per solo per entrare o dopo ancora? Questi qua lo tieni per la partita? Sì. Tutta la partita? Sì. Sì, me metti? Sopra. Sì, sì, non fare tutto così, non per loro. Ci sei? Da qua, guarda, ci pensi. Come le bambine bisogna fare. Sì. Qui, guarda, perfetta. Qua va bene? Già mettino. Posso mettere fuori? Che palle. Dio, ci sta bene un sasso lì ancora, tranquillo, mazzo. Qua lasciamo fuori? 40, all right. Gotcha. Ah sì? Sorry, my bad. I thought it was... I remember that just... The red. Can you wear it on the outside? Yeah. The one? Otherwise I don't know where it was, probably number 6, was it? Yeah. Pardon. Det här var lite stora vantar för mig. No, solo il rosso puoi cambiare. Fem. Då lägger vi undan trean då, eller? Det känns bra. Trean kommer vi inte att spela med. Sexan lägger vi undan. Vi ska cambiare quello rosso, Max. Kan vi fina bra det? Han är ju inte testa dem liksom, men... Alltså, jag spelade ju sexan här för 2 år sedan och då var det bra. Ja, men jag litar nog mer på Pets Mitchell nu än vad jag litar på att scenarna ska vara likadana från förra året. Frågar ni om de hade de också 4 och 5, 3 och 4 liggande? Ja, det tror jag. Fråga? So, question was, they wanted to change the black, alltså the rock. We have fixed rock rotation. Yeah. Now 3 and 4 are out of play, yeah? Yeah. So she wanted to throw the four, number 4 off. That's okay. Not possible, right?
Do you understand what that means? Yeah, yeah. Three and quarters fix out. Yeah, and they want to play with yeah. that. Yeah, they okay. want to change the black thing to another rock. Yeah. That's not allowed. Okay. Okay, so I told them. Men det spelar ingen roll. Alltså, jo, för då låg ju 1-2. Ja. Det är sexan, alltså sexan har ju spelat med här en gång och tyckte vart det var bra till. Vad sa du? Sexan har jag ju spelat med här och tyckte var bra till. En bra sten. Ja. De kan ju ha lagt undan den varför de la undan oss. Jo, men vilken ska jag lägga undan istället tycker du? Det blir säkert bra. Ja. Eller för sig, alltså sexan får vi byta till en gång. Alltså, ja. Då var ingen problem. Tu devi giocare lì poi, Mats. Quindi gioca te ne magari qualcuno in più in quel lato lì. Poi va ganska mycket i alla fall. Den här var ju lite jobbig dock att den flöt ut. Men har den innan på? Nej, jag kan inte en kille ha. En kille har den utan på. Den har den innanför. Kommer gå lätt här nu då? Ja. Undrar om det är samma sak när vi curlar lite här på den. Alltså, det känns som att det är tendensen till rakt curl. Ja, kanske. Lite generellt. Ja, så kan det vara. Den här, de här två banorna är ju liksom samma som dem i hallen. Ja, det. Vi spelar mot vänstersargen liksom, ja. Samma där, så det kan ju vara samma tendens. Det kan vi inte ha något skoj. Jag sa det till Oskar i omklädningsrummet, när han frågade vilka vi mötte, så sa jag, ja, de... Det är rimast en gocciolaco, prova att prendere till en filo di meno. Han var kortisen. Han var exakt medellängden på deras bana och inte... Jättestor. Oskar var fan dvärgvarning. Oskar tror att vi fan dvärgvarning. 40 och en halv hade vi. Ja. 14.55. Non male in realtà. Ja, men vi gör en riktigt bra match nu. Piuttosto buona anzi. Aspetta. Hyvlade de nu? Det gjorde de va? Va? Hyvlade de nu? Ja. Det är bra. Jag trodde att tuta dem, jag bara, det här är nog 13.6. Vi hade 14.2 på vår tiddragning. Perfetta questa, come l'hai giocata? Io mi tenke con Hampus. Io tenke con Hampus. Sì, ha detto un Lifesen. Sarebbe. Pensavo di una bona. Perfetta velocità quest'ultima, eh. Det är de som älskar pengar. Man går och tar pengar. Alltså, koppling. Vad fan är det med? Det är väl... Goblins? Nej, men inte det här. Oj, in out. Vi kör på det. Ja, rakt fram bara. Den ser inte så hård, tycker jag. Nej, jag tycker den ser fin ut. Jag går av från den. 13,5. Borde vara väldigt bra där. Nej, det är lite lång, men... Våran var bedre, va? Jag tror det. Eller? Jag tror det. You were touching the forefoot, wasn't it? I think ours was better, but I wouldn't swear, but I'm pretty sure. Våran måste väl ha varit
bättre än 40 eller? Ja, vi hade 40,8 så vi var ju nästan helt in på fyrfot. Men... now it's inches, yeah, but it was more than 60, so, like, yeah, if you just check. Yeah, I don't... Man, it's 66. Okay. And I was 4, I can do so. The conversion between inches and centimeters, yeah. But I trust you, man. Vänta att han... Ja, men nu är det. Okej, Matt. Kommer vi gå och ta de gula stenarna? Good game då. Vad sa du? Oh, sorry. It's alright. Good game. Good game. Har du hälsat på henne eller? Jajamän. Good game. Che lato preferisci? Out? Ok. Ok. Un po' più che fine bianco, allora? Non andare. Non andare. First ball, dai. Spus. Ok, Matt. Viktigt att hålla den högt nu då. Ja, vad tror du här då? Jag tycker det borde gå hyggligt lätt. Ja. Vi har ju dragit mycket neråt men inte så mycket uppåt. Ja. Så det går ju segare. Men jag tänker mig spela din tiddragning ner här. Den borde ju i alla fall vara framför dig där tycker jag. Ja, gud ja. Men jag tror jag måste ha mer. Okay, men marginalen är bara topp 12 liksom. Ja, men 10 då. Det är mig att vara. Viktigt 3. Ja, vänta då. Gärna inget. Nej, vänta. Bara med. Känns helt okej. 6-7. Den ser ut att vara lite kort. Och curla. 6. Curla. 6. Ja, bara vänta. Curla. Curla. Japp. Japp. Okej. Okay. Det är bra. Jag får inne. Bra fart i alla fall. Lite långt. Okej. Okay. Ja. För att vara första i spåret som man inte har någon aning. Okej. Questa hade 93. Jag giocavo 13.5 almeno. För det borde gå seger uppe som att det här ville ha dragit. Ja, verkligen. Men det var mer så här. Och den bara bajtar så är den bra. Ja. Jag vill ju hellre. Hellre nästan ha framför mig. Yes. Den där är bra. Lina, fammi spazio. Ja. Kändes som att draget här var också väldigt rakt. Ja. Den här går också väldigt rakt. Ja, för det var så där vi... Han får inte 12, slå. Ska vi öppna, eller? Så vi kan ju dra en här och sen öppna. Ja. Men jag tycker liksom kan använda. Jag tycker vi öppnar. Okej, vad gör de då? De lägger tillbaka garden eller slår på dubben. Det är inte rätt att sträcka ja, klippa garden. Ja. Sempre duro un po' la merda. Che una guardia, se non prende contatto. Bra. Bra spelat.
varje gång man var. Nu kan jag ta allt. Ja. Nej, jo, nu gjorde du inte så. Nu var jag bara så här, okej. Okay. Är de där rätt? Det är röd och det är hammaren kan vi sätta upp. La volta che siamo sulla centrale in siamo posta. Nej, då hade jag ingen handskar. Det är inte så vanligt att det ligger en topp 1. Nej. Det är lite ovanligt. Ja. Det är att man precis har dragit en tiddragning. Ja, fast det går ju seger upp här. Jag kan tänka mig att det är framförallt om det var som på den banan så kan det gå väldigt mycket seger. Men det var inte så där seger. Jag hade 15 någonting på den där. Eller 16-8. Okej. Okay. Jag på linje. Syn på linje. Du som kunde klocka. Ja, det är med. Gå rakt här alltså. Det gör det. Nej, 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 den kommer nog inte göra det, tror jag inte. Eller? 15-0. Nu tycker jag att vi kan försöka ta den och rulla in i bot. Ja, det är svårt att komma åt den här eftersom att det går så rakt. Ja, men det jag kan tänka mig är att vi spelar på den med en hackfart. Styr i den så kommer vi in med en till. Ja, men bara bakkant då. Ja. Men gillar du att vi går på den, men att vi tar den, eller ska vi bara gå på den? Ja. Con già del 6-7-9, questa era giocata bene con un po' di velocità anche. Genom! Vänta! Ja! Ja! Genom! Hårt! Hårt! Wow! Wow! Ja! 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 Vicka på egen! Ja! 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 Kom igen! Kom igen! Lite till! Lite till! Lite till! Lite till! Kom igen! Bättre! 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 Bra! Jättefint spelat! Det man kallar! Det kom lite där! Det är inte så tanti, però non è che abbiamo tantissima scelte. Vad snyggt att du blev bättre än den. Mm. Det var bra. Sì, forse sì. E che comunque lui lei questo qua ce l'ha facile per lui. Ok, continuiamo a guardare. Ti aspetto qua fatto in italiana, infatti ho liksom pensato fasta no. Nu tänkte corona. Ja, det med. Det också. Fan, jag dricker så mycket vatten så jag är nästan lite kissnad redan. Jag springer då. Ja. Skönt att ligga andra, tredje, fjärde. Mm. Jättebra. Det var ancora 95. Lite segare än vad jag tänkte med det. Mm. Men jag kände att jag vill hellre spela lite lös och liksom göra sådär än lite hård och bara... Ja, okay. Stai davanti. Questa è la linea migliore. No, non giù, non giù. Se vi får dubbel nu. 15-18. Ser inte ut som det, va? Kan ju spela snabbt dubbel liksom. Ja, du gillar inte att spela samma, eller? Nej, nu kommer jag liksom inte in i bot någonstans. Men ska vi spela den så, tänker du då? Ja. Mm. Då får ju de runda, men... Ja, det är okej. Okay. Eller det, va? Ja, absolut. Alltså, ja, enda dålig är väl om jag kallar över bara sätter ner den rätt ner bakom gard, men jag tycker jag kan gå på den ändå. Ja, ja, absolut. Det är helt okej att vicka dit då, men... Ja, ingen jättefara att kalla över heller och ta med allting. Okej. Ho fatto giocare già tre volte, adesso però cambio rotazione. Ja, oh, ja! Sorry, thanks. Okay. No, this one touched the side.
wasn't it? Yeah. So this one, something. Yeah, this one like pretty much nose hit that one. Something like that. Det var inte så bra satt. Men den, ja, men Kalla ju också. Jag tror den skar, okay. men var det för att du kände att du hade bett, eller? Nej, jag försökte släppa den. Men det är sådär jag måste sätta den här driften. Jag pensar, man är mal anche bocciare. Jag bara, vi fare un liten steg. Jag tror du skulle gå förbi och bara plocka egen. Okej, okay, sì, mi piace questo. Okej, okay. Sì. Ti piace? Jag försöker liksom inte upp det här. Di roll esterno, va bene. Lite tur med träffarna. Den, o se preferisci andare a punto, io sono ok con andare a punto, ma il ghiaccio lo conosciamo. No, spela väl ingen roll. Spela så stor roll. Andiamo a punto, Nino. Mi piace. Qua corrono adesso, puoi giocare 3-9, scopata, eh? 85-9. Io mi davo... poco meno di fine bianco. Ja. Känns som jag får svåra dubbel då. Eller vilka typ. Ja, det är inte jättelätt då. Nej. Där är ju fan en dragning eller? Nej, det är en sarg kvar. Eller? Nej. Tryckning kanske. Kom an, om man inte är så vass på att slå. Men det känns som att vi får en TT nu. 14-11. Super, andiamo Marta. Taxi. Så kan man också göra. Sätta den i sargen. Det där får vi ingen poäng på. Sätta den i sargen då. Ja. Men testa en dra här. Ja. Testa den dragningen. Han cool då. Strats. Det var lite kaxigt. Man kan inte gilla att köra. Man får inte bocciare för att jag sitter och gör bara köra oss. Nolla? Ja. Hopp det. Lasciamo via. Bra linje. Un giallo. Posso mettere i sassi? Vad hade du på den? 81-13-01. 81? Eller 13-1, ja. Mm. Ja, okej. Det gick inte så trögt där. Det är bra. Bra omgång, det var bara min som var en riktig bajsmacka. Jävla dåligt spelad. Ja, det är bra. Marta, giochi all'in dell'RSD, eh? Ok. Sì, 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 stessa velocità dell'RSD, infatti. Che più o meno è quello che hai giocato in qua, eh. Ok. Questa mi piace. Vart ligger den? Den ligger mitt i åttfoten. Ja. Ska vi runda den? Gärna komma runt den, idealet. Den handen då? Ja. Kom igen på, slå på. Jag hade 14-8 på deras nu, så nu glider det på fint här. Okej. Okay. Spela en 10 typ. 10-20, ja. Vi har jogat till SCD. Kan jag hålla igång den lite? Bra linje! 5! Ja! Linje! Ja! 5-6, 6! Hårt! Wow! Bara fart! Curla! Curla! Hårt!
Russell, Pat. Rob. Inge per l'out. Russell, Pat. Alet. Nej, nej. Jättefin där. Jättebra. Bra att du sa vart den var. Mycket enklare då. Ja. Kippa. Det känns som det är ett helt orätt draglag det här. Ja, jag bryr sig inte om det ligger 17 stenar. Nej. No, allora niente. Sei sicura? Viene perfetta. Ja, men verkligen. 13-6. Hade jag. Ja. Skulle ju kunna gå och trycka den, eller så tar vi kontroll av det här. Krafa. Ja. Tänker, kallar jag inte upp här så blir det inte heller bra. Nej. Skulle du kunna ställa den nu? Ja. Kanske ett svårare slag. Mm. Ja, frågan är vad vi ger. Men ska vi... Jag gillar den. Ja. Trycka lite bara. Ja, bara trycka ner den hit. Ja, jag tycker... Försök att trycka den så rakt som möjligt. Ja. Ja. Tycker jag. Mm. Men bara typ... Bara fort! Ja, nej, inte så mycket än, så jag tycker vi kan spela lite mindre. Bara korta. Ja. Känns som att det är viktigt att ligga kvar nära liksom. Ja. Vill att jag är här eller där? Kan komma och ta en tid. Ska vi gioca race in, eh? O no? Typ 0,5 eller vad tror du? Vad hade du på min, sa du? Jag hade 0,5 på din. Ja. Men jag har ju lite högre splittar. Mm. 0,5 borde vara bra. Ja, det borde vara bra nu. Vart hade du is? Jag hade 8,2. Ja, vantaggio che se la prende troppo fina, pur, no, è difficile che comunque le prenda, non faccia contatto con la nostra gialla. Vantaggio che magari se la prende troppo fina, se allarga un po', dipende anche che velocità gioca. Sei tight su me, 93. Yup! Fare largo. Yup! Fare largo. 93! Oh! Yeah! Oh! 5 feet! Yup, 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 full shit! Fortsätt! Okej. Va? Ti piace? Possiamo bocciare, ma secondo me non ne vedo l'utilità, sinceramente, per come sono gli angoli adesso. Sì. Minna, du vet, jag ligger ju så här och så trycker jag. Lui tira dentro la sua. Ma io ho il högre split i alla fall. No, capito che... Men, jag var jättetaggad. Ja. No, è che siamo c'è un secondo a mettere la guardia, che devi mettere in preventivo che comunque con quest'angolo qua fa contatto con la gialla o con la rossa 90%. Se fa contatto con la rossa è ancora peggio perché la nostra va via. Certo, li sono tricotti, ma vogliono, li sono tutti sempre. Sì, quasi che questo qua non mi... Questo mi piace come... A meno che non bocciamo... Sorrora. Ok. Ok, allora. Leggermente spostato dalla center, eh? Oh, man. Gioca ancora l'autio, eh. Ah, non sto vedendo. Stai sopra, stai lì sopra. Sì, ok, allora. No, no, lascia. Va finita questa. Se si può. Io spero che buona. Sì! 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 Spero di andare, eh? Sì, poteva essere peggio, non male. E lei? Cosa sa? Spela så, eller? Ja, jag tror nästan det. Comunque, det är nog verkligen bara fjädra den där. La rossa tocca sempre tutta la vita. Vill gärna inte ta, riva med sjuan. Liksom. Nej, hela världen. Spiace.
Nej, det är inte men inte jättekul. Vicino non ce l'ha il gol con la gialla. Annars är det ju att spela den. Ja, men det, då har vi inget slag om vi missar den. Nej. Jag tycker vi spelar den där. Ja. Försöka jädra tvåan då. Ja. Yes. Det går ju lite rakt här. Ja. Jag kommer ju ligga kvar här. Men ja, vi måste få upp. Ja. Non hai detto anche che la bocciata potesse essere una cazzata? No, però... Perché tu immagina, chiaramente impattavi con la gialla, no? Sì. Se la gialla prendeva un po' di rotta, un po' di spin da questa parte qua, per lui veniva difficile veramente giocare la doppia senza sacrificare la sua rossa. E ne avremmo avuto un'altra in casa, ma siamo stati con tre gialle dentro. Va bene, cioè non male. Adesso è più difficile perché devo passare più vicino alla guardia, sinceramente. Le guardie sono più strette. No, no, va bene ancora, eh. Come prima, magari girare un goccio di più. Sì. Ok. Bra, non è sta. Cosa è? Nara. Ja, någorlunda i alla fall. Det var ändå bra hockad. Ja. Det har lite glick. Som är finita un po' meno di prima. Ma quanto San Calla vale? Questo deve girare un po' di più questo. San Calla vedete? Anche non lo sappiamo. Grazie. På den, eller? Vilken? Vilken tänker du? Gula trippen. Finns den då? Ja. Det är ju mer än bakersta röda, men... Va? Det är ju mer än bakersta röda. Ja, men det gör inget. Nej. Var tänker du träffa då? Lite, jag ska vicka dig hit då. Okej. Okay. Ja. Dubben på de här så är det ju också bra. Så kör en po' più facile, sì. Guardia? Sì. Sì, sicuro. Sicuro. Tanto qua non ha proprio quasi un cazzo lei, eh. No, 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 mi piace. Quasi guardiare la sua rossa, Mart? Blev den enklare här på den här sidan? Vad sa du? Nu har vi två vägar in. Dov'è che la vogliamo, Mart? Marta! Dov'è che la vogliamo? Io, a me non fa schifo anche qua, eh. Den där ser enklast ut. Att göra vad nu? Den här. Varför gärdar de den och inte den andra? Den här tar vi nästan bara ett på, va? Ja, kanske. Två kanske tar två. Två ett. Ett! Den här finns ju faktiskt för tre. No. Quello che io intendo è che capisci che allo stato attuale non penso che abbia un tiro per... neanche per uno così. Che io ce l'avessi sugen po'. Vieni un attimo su, guardatela un attimo. Io trovo che ti puoi drop. Il race della rossa, no? Quasi piena giocando con Staffa. Jo, ma det gör det väl. Det är inte det lättaste slaget. Cioè, devo che può giocare quel punto, ma non ce la faccio, eh. No. No. Avanzerat här. Lì, sì, lì non è male. Io pensavo qua forse più facile ancora. Lei dice che ce l'ha il punto di qua. Ok.
lasciano giocare questa e va bene, e noi guardiamo qua. Qui? Qui secondo me non guardiamo né una né l'altra, giusto? Cioè questa qua ce l'ho ancora, però non guardiamo neanche il punto. O ne scegliamo una, dobbiamo scegliere una, o guardiamo il punto, se pensiamo che sia più facile, o questo qua in realtà è per due, il punto è per uno solo, e comunque non è facile. Guardi a questa, Portavo buona, Ja, många italienare var det ju också som inte har sett. Desserten har man inte sett förut. Desserten? Okej! Vad heter det? Lo dessert? Andiamo! Giocare in out, eh? Men, vilken, sì, mi piace l'out, perché così puoi stare in piatta. Direkt på gul, anche fine blu quasi, è fine blu secondo me. Il ghiaccio giusto. Non si sette ne gula här. Nää. Qua corno, puoi giocare 4 secondi. Nej, jag tycker jag skjuter den där, känns lättast. Den? Nej, den andra. De gaddar ju den här, så jag utgår ifrån att jag inte får den. Ja, nej. Se en på din velocità. Annars om den är för två kanske det är värt att prova. Buona. Ja, den är för tre den här. I rätt fart. Men då är frågan om du drar eller spelar skjuten då? Ja, det ser ut som skjuten är enklast faktiskt. Se om de lägger upp något nu. Det tror jag inte. Vältiga. Den där dubbelskjuten för tre är väl lite onödig, va? Vilken dubbelskjut? Eller ja. Den. Det känns som draget här finns, men det är jävligt tajt. Okay. I och för sig går det så rakt, så alltså, om jag ska ta mig dit så måste jag komma förbi. Ja, absolut. Ja, den där kommer inte vara i vägen. Men den här är ju för två i alla fall. Ja, det är den. Är det kanske värt? Det är ändå ett svårt drag liksom. Så att... Ja. Det finns väl någon träff när det går ner så, kanske skaver in den till ett, men det känns orimligt. Ja. Men spela ner den här då. Ja. Det är bara lite, lite utsida. Ja. Clearing. Tanto vedi il punto non la gioca così, non l'avrebbe giocata Neanche prima. Du kan spela vilken fart du vill. Jag tänkte om du bara skulle spela super sari, det är ganska nära det stället. O questa qua ancora una volta o quella lì. Ah. Che ti ho detto prima. Lättare att sopa, alltså lättare att sopa en sari också. Ja. Questa forse, no, questa è anche fattibile per due, ti dico la verità. No, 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 tre. No, no, tre, no, impossibile. E fai lite mer sopmarginal om du spelar Sari, no, no, tre, impossibile. Är du med på den här fördraget? Per farne due devi tirare una bella sardella. No, men jag är med på den här. Vill du att jag spelar en Sari, eller? Comunque non facile, forse è più difficile questa qua che questa qua. Alltså, jag tror att du sätter den oftare med Sari, men... Okej. Questa magari ci sono un po' più variabili. Lite utsida, då? Ja, precis. Jag sitter bara lite utsida stenar, som att det går så rakt. Ja. Men det är bra. Det är bra. Potevamo forse, forse, giocarlo noi, il punto di qua? Ha freeze dentro, però non era facile passare da quella guardia lì. Che dici? Non era male, sicuramente. Menta. Menta. No, questa qua gioca col. Mamma mia! Punto. Wow, acta! Per una comunque. Nei, acta! Combo. Combo. Ja. È bra. Gick ännu lite rakare. Ja. Den var lite upptryckt också. Ja. Jag hade 11 på den, så det var lite hård också. Ja. Men försök hålla lite enklare. Ja, eller spela lite bättre nu. Det var inte svårighetsgraden det var fel på. Va? Det var inte svårighetsgraden det var fel på. Nej, det är sant. Cosa pensavi tu? A me piaceva il lato dove abbiamo giocato il punto due anni fa. Che siamo andati due anni fa per andare a freeze. Sì, sì, sì. Giusto? Era perfetto così, stessa velocità. Un goccio matto.
Super Matt. Voilà. Gärna komma upp och trycka lite, ja. Chappa. Vilken hand tänker du? Okay. Jag tänker med mitt vitt. Ja. Är det bra? Ja. Vad tror du då? Noll eller? Noll borde vi trycka lite. Men det viktiga är ju linjen här. Ti serve che noia quando ti ricordi la linea? 94. Ja, vänta. 8. Ja, japp. Wow! 9. Wow! 9. Eka! 8. 7, 8. Rent! Japp! Wow! Eka! Ficka ut! Ficka ut! Japp, japp, japp! Out però, eh. Se vai quest'angolo qua, no. Perché? Padre? 24. Addirittura non abbiamo neanche la necessità di nasconderci completamente. Volete lettere nuove trudane, också? Ja, precis. Gled på mycket mer än vad jag trodde mig, men... Rakt också. Giocato, vero? Eller var den lite flippad, eller hur? Va? Var den lite flippad, eller gick det bara rakt? Nej, den gick rakt. Jag hade bara utanför fyran. Vad sa du? Jag hade lite utanför fyran, typ. Guardi, l'ho giocato dall'altra parte. Den där procedente. Ja. Kul. Ja. Jag kan ju sätta en skjutning, så det är lugnt. Un po' su linea. Mi spazio. Aspetta, non ho giù, guarda, guarda, guarda. Allora, io trucco che vi måste dra en här nästan, va? Tror det. Ma è più lento di qua, può essere? Såg ut som att det gick väldigt lätt för dig. Ja. Tu prima ti sei fermata. Perché non siamo ancora passati, allora, probabilmente. Oh, preciso, esatto. Per quello. Siamo passati solo con la tua al primo end. Vi siamo fermati a uno. Ma tänker du ha is? Lite in på åttfoten. Typ en sån bit in. Och så spelar typ 20. Okej, neanche malissimo. Vieni fuori di qua, seguiamo. Non muore nessuno. Ah, segue. Okay. 06. Okej, inte jättemycket släpp. Japp! Bara fart! Sju! Bara fart, japp! Linje, sju. Linje! Wow! Ja! Wow! Nej, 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 nej. Kalla, kalla, kalla! Nej, bra. Bra försök. Se, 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 se. Kom på più veloce, eh? Det var dåligt. 80. Se. Säg bara en sak. Skala banan. Säg bara. Säg inget mer sen. Alltså. Ja. Det såg ut som att när jag satt med Lina så bara, min kallar. Och så var inte du riktigt beredd där och då blev jag panik. Så. Kan ta på mig den. Okej, allora, non ho spia spazio. Non rinchiudo. Ce la segna limmar den här och vi inte finna. Ja, men det är så dåligt utfört liksom. Ja. 13 11. Ja, vi får öppna upp då. Öppna upp. Säkert. Eller i och för sig, vi skulle kunna gå efter. Här kan jag försöka trycka lite. Nu står jag här och skippar istället, så jag ser linjen. Men det är bättre att jag står här, jag tappar liksom momentum där lite när vi ska trycka. Po' abbondante questa qua era. Sì, però quasi. Però sì. No, quasi in realtà che ok, si era forte, però non sarebbe andata oltre il 9, senza scoparla quasi che si fermano alla fine. Mai essere prima dopo questo tour. Wow! Nio! Wow! Wow! Nio! Ja, vänta! Japp! Japp!
Wow, Japp! Japp! Wow! Japp, tryck för fart lite. Japp, japp, japp. Snyggt. Ja. Jättefint. Guardia! Ja. Nästan att vi skulle kalla lite mer, va? Guardia bella alta, typ qua, eh? Det var jättefint. Nej, jag hade bara fått lite hårdare. Jag tänker bara att jag... Bra, riktigt. Ja, jag hade velat ha bort den ännu lite till, helst. Så vi liksom hade utrymme att kunna trycka gul ner så att den blir sämre än typ ettan, eventuellt. Men det var jättefint spelat. Se li siamo larghi, no, non siamo così. Okej. Okay. No, no, no. Ska jag hålla lite till då? Lite till. Det känns svårt att komma runt här, va? Ja. Men kan du spela en hård där? Den borde spinna ner, eller? Sembra che più di ghiaccio più girano, porca Trojans. Tror du att den spinner? Ja, men det kan bli rätt bra. Tack. Alltså antingen så sätter jag ner en chapp bara. Ja. På den sidan, det blir rätt bra. Det blir rätt bra. Okej. Okay. Alltså om jag chappar den... Jag tycker vi går för antingen eller, för den här mittemellan blir ju verkligen inte bra. Ja, men grejen är att... Alltså... För det sämsta jag kan göra... Det är precis slicka den och då chappar jag ner där. Okej. Okay. Det blir inte jättebra. Nej. Men vi måste gå. Ja, men gillar du inte att bara köra den eller? Grejen är då kommer, spelar jag för mycket här, då kommer den bara sticka så. Okej. Okay. Så jag tänker att jag spelar på den. Marginal lite utsida, då kommer jag bara toucha den och sätta den ändå. Okej. Okay. Ja, ja. Vart vill du ha is då? Ja. Så? Lite mindre. Så? Kom med. Adesso ultima, poi tocca a te. Sì. Vai. Non penso che lui sostiene che la gialla venga giù abbastanza dritta una volta toccata. Se fa così, tocca anche la nostra e forse sì. La gialla può secondo, anche... No, ma è quella esterna che non sono convinto che venga giù dritta. No, non viene dritta. Perché avesse passato la gialla o fosse pari, secondo no, me un po' di spingo prende se allarga. Non so quanto, dritta sinceramente. Non se vediamo. Dipende anche quanto da lui. Ma no. No. Era. Nära då. Okej. Okay. Sjukt nära. Ja, oh, jävligt nära. Possiamo guardare. Non so se quasi no, no, ma qualsiasi cosa qua è buono. Lo so. Vabbè, è lite per me. Non è il top perché lui ci tira dentro con la guardia che tocchiamo. Sicuro. Però non so quanta ne abbia di rossa. Qua è perfetta, ti dico la verità. No. Ben lontana. No, ci giocherà probabilmente, ma Dio, fagli la fare Mart, non possiamo coprire tutto. Possiamo entrare dentro se vuoi. Sì, questo sì, ma è il tiro più pericoloso. Qua, puoi giocare anche l'out. Sai che quando dobbiamo finirla giù possiamo finirla comunque da un lato? Non ti piace? Che sia bitta. Metà bianco secondo me. Lo prova, bitta. Che io de? Efter omgången. Ja, ja, ma io... Perché qua non puoi tenerla su? Cioè puoi tenerla su ma alla fine non puoi finirla per velocità. No, no, sì. Ti piace, ti piace. Qua secondo me finiscono bene. Che non ho quanto bitta. Sì, io prenderei così più di giù. Just nu kommer jag ju runt här. Sì. På den här sidan. Dock såklart bara för ett, men, exactly. Men det spelar ingen roll. Du calcola, qua è un po' più lento, Den här ettan känns som man skulle vilja ha den. Det är gött att ta poäng här. Ja, verkligen. Ja, gud då. Se un po' di velocità, sì, sì, sì. Nej. Skippa smart.
tiro Matte, bel tiro. Frågan om det är lättare att skjuta den där. Alltså grejen är så här nu. Ja. Jag funderar på de här rackarna. Vad funderar du på? Om vi spelar den här. Alltså den kommer ju toucha där, men frågan är vart den går då. Ja, men det känns ju som en liten chansning. Ja, det är det ju absolut. Det känns inte den där lättare, eller? Jo, eller? Forse questa volta non forse. Avevi ragione tu, sicuramente il tiro giusto, ja, assoluto. Borde väl aldrig kunna tappa två på den, eller? Era entra dentro. Eller? Jag tycker inte att vi kan tappa två på den. Nej. Jag känner inte di che cosa effettivamente avessi tanto på. Den är ju verkligen bara lite utsida. Ja. Det är det, eller sätta ner den här bara. Nej. Quale? Di quale tiro però stai parlando tu? Di quale tempo? Gillar den. Jag har tappat mic. Sì, ma con quale? Per le hanno indicate tutti in realtà, però nessuno ja, così men facile. Ma nu spelar jag den här uppe. La gialla qua è abbastanza perché nu è il clearing. E deve prendere proprio la posizione giusta. E comunque non sarà mai più di due. Perché si abbassa lite utsida. Perché questa qua già è il 90% dei casi. Quella lì sì. Se gioca su quella lì sì, però è anche a due. Sì, gioca su quella che appena giocata. Di nuovo, se lo fa, poi magari guarda che lo fa, deve prendere contatto esterno. Intanto la notte, rock adesso. Boccia piena. Voga spela in tight su Peuton. Ne fa comunque uno, Corre verkligen rakt. Här kallar det prendere contatto con la corona esterna. Se gick rock per non tirare ner här forte stavolta. Ja. Stava diretto, gioco diretto. Wow! Jävlar, pojkar. It's okay. Vad en bara en attimo. Det känns som vi, alltså det här kallar det ju. Okej. För här har vi väl ändå kommit in lite, eller? Alltså det var ju här som du hade här och drog till 10. Vi har sagt att det går rakt här. Ja, jo. Okej, vi båda har sagt att det går rakt. Okej, men den där såg bara jätteokare. Ja, gud ja. Ja, det var liksom bara så här. De var verkligen åka. Ja, okej, okay, men vi kör. Nu byter vi. Ja. Okej, då sätter du upp. Kör. Vill du ha PP? Vänta. Nej. Så mycket. Absolut. Eller? Ja, absolut. Bajsnödig, eller? Vad sa du? Bajsnödig, eller? Ja. Det är långt till toan härifrån. Vi behöver sätta lite mer sten. Bara vara lite smartare. Ja, men spela framförallt sätta lite mer sten. Ja, men exakt. För nu är ju han... Men hon får inte spela utan honom, eller? Jo, för honom. Okej. Och jag ner. Devi aspettarmi, cazzona. Ja. Helt okej att trycka den om du har linje. Non so neanche se si passa comunque. Här går det ju rakt. Aspetta un attimo, devi temporeggiare. Helt okej att trycka den om du har chappen. Eh no, tu devi venire qua a mettere il sasso. Devo qualche colpetto di qua, qualche colpetto di là, guardate da sopra. Mamma mia. Perché insegna tutto sta. Tol. Va bene? Fai anche tiri da sola. Giusti anche, eh. Yep. Linie. Yep. Hårt, den är kortare. Yep.
Japp. Kör. Kom igen, häng nu då. Kom igen, lite till. Lite till. Japp, lite till. Ja, det är bra. Bra. Bra, eh? Det är perfekt då. Men 12, var han var där? Ja, det var lite lek. Okay. Vill ni liksom... bara spela en för lång liksom, eller sätta en dragning liksom. Ok, questo track va discretamente veloce. Ho giocato prima. Ja, men fortsätta hålla upp i glädje in kommunikationen. Jajamän. Ja, det gick ju bra. Kom igen! Jag sa det sen. Han spelar en fan sidled. Det är släppet. Dopingkoll på italienarna. Lite till då. Fortsätt då. Ett sätt. Jag tror att det är enklast att komma upp här i alla fall. Si, non schifo. Ja. Non schifo. Tänker du typ en hackfart försöka rulla långt istället? Eller? Ja, exakt. Tänker mig att det är helt okej nästan att gå i den här. Om det skulle bli så. Ja, verkligen. Men jag spelar en hackfart där. Vad tror du? Tänker du hack eller? Sto forse mancava un po' di finish, eh? Tror du? Ja. Anche giocato tanto rispetto a quello. Ja. Inte jättemycket, så det är lite liksom... Men jag ser behöver det jag inte. Behöver. Vad sa du? Jag ser det jag behöver. Du ska ju bara träffa det du ser nu, så... Så fan, missa, jag vill giocare en sulla guardia. Hur kallar det här? Det är till tid. Bara pendla kontatorerna, nostro non è lontano da lì. Ja, exakt. Ja. Så vediamo un secondo. Han cambiato nu, in gioca. Nästan sarg. Ja, vänta. Japp! Wow! Nästan sarg. Japp! Wow! Wow! Vad med! Ja! Ja! Wow! Nej! Vicka! Bra! Jag menar sopa. Va? Jag menar sopa. Jag fortsätter säga vicka, men jag skulle säga sopa på den där. Ja. Men du fattade vad jag menar. Ja. Nästintill idealisk. Ja, ah, lite till. Okej. Okay. Jättebra spel. Verkligen. Det här bara verkligen lite till. Jag ser så dåligt med dina ben i ögonen. Jag ska bara se om jag bastante. Jag ska hålla mig undan. Ja. En hit. Jag tänker att vi vill butta ner alltså den lite. Dutta lite. Och gärna med så mycket insida som möjligt. Jag vill gärna ha så mycket insida som möjligt. För att? För då ligger vi här. Det känns väl bättre än att ligga här. Ja, verkligen. Lite insida. Men alltså, så mycket insida som möjligt blir nästan ner hit. Ja, okej. Okay. Men jag tänker mig bara trycka den hit. Ja, absolut. Jag ska bara, alltså, jag tänker, jag drar och så får du sopa ner den. Ja. Jag tänker mig här. Mm. Det är bra. Kanske lite till. Ja, det går rakt här. Mm. Jag kan tänka mig vad du hade först. Ja, men nu är inte du som spelar då. Du kan ju välja en innan också helt plötsligt. Så. Men adesso arriva prova fris interno, non abbiamo molto, eh. Skoja. Men här går det ju lätt och fint. Yes! Typ 10 känns ju som en bra dragning här. No, no, secondo me gioca fris lui, lei. Fris interno, secondo me io giocherei fris interno. Non serve lui bocciare lì, anche perché è comodo per questo angolo qua. Altrimenti può essere mai spinta un goccio, può essere sicura. 92, genom. Oi, oi, oi.
Vänta, den har ganska fin linje. Ja! Gioca questa doppia, eh. Questa doppia, la doppia con le due rosse. Hade du verkligen 94? Ce ne vuole. Ja. Hade du 94? 94, ja. Oj. Men det var ju och questa. Fart. Ja, men ändå, man kan ju... ma questa gemma sicura. Va? Sì, sì, ma mi piace giocare questa qua a me. Questa doppia. No? Lite mer inrullad, det var jävligt snett. No, è che lui non ha tanto spazio per mettere... Kappar in nästan. Men det såg ut. Okej. Okay. Man har synvillor. Det såg ut som en sån sten, okej, okay, jag förstår. Synvillor. Får vi om att slå? Tip, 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 Marta, tip. Wow. Tip, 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 tip. Forte, Marta, tip. Kora! Det var på vad du spelar på. Chappa. Men det var det något. Kom upp och chappa. Ja, den där är bättre. Ja. Eller vad gillar du? Ja, jag gillar det. Om jag tänker att vi, det är inte helt lätt liksom. Nej, men jag tänker mig att jag spelar Sarri så att jag, även om jag styr den, jag rullar den bort i sådana fall. Ja, exakt. Vad har vi annars? Vi har inte så mycket annat. Du vill jocka Carlos. Nej. Vi måste nästan spela den. Ja, jag gillar den. Mm. Det känns ju lite som din typ av sten också. Ja. Typ en hack Sarri. Kommer upp och jag spelade ju precis här. Vad sa du? Jag spelade ju precis här. Ja. Men nu tänker jag mig där. Ja. Det är bra. Ja, precis. Måste hon göra någonting ganska bra på sin... Tänker du det är hack eller sarg eller något däremellan? Vilken får eller? Jag ta 502? Är det vilken som? Vad tänker du? Se boccia piena, noi dobbiamo iniziare a pensare a cosa fare. Eller vad hade du med förra här? Questa cosa qua piena, lasciare due. Vilken är du har spelat in som mittfältare? Det är två. Okej, bra. Jag spelar 1-2-5. No, den var ju nästan hackt in förra. Okej. Okay. Inte riktigt hack. Qua piena, non è male. Lite spelar mer än den. Ja, jag spelar lite mer fart än den. Ja, no, questa qua piena sicuro. Se boccia piena. Sarri. Vänta. Drygg Sarri nästan. Mamma mia. Oh, yeah! Wow! Un goccio di più. Ale. Un goccio di più e giocherei 10, giusto 10, sì, sì. Non è vincolante, nel senso che difficilmente la tolgo con quella gialla, effettivamente. Non mi fai presente più. Puoi vero, Matt? Buone, no? Aspetta un attimo. Aspetta lì. Lo aspetta. Jag kliar ingen på röda. Få ett gul i luften. Sì, non è la fine del mondo. Proviamo però per stare, eh. Kommer de dra dit lite små äckligt liksom. Lägg sig helt. Non è la fine del mondo. Kom inte åt det, mamma. Se rogliamo fuori. Det känns som det skulle inte bli, man skulle bli jättemånad. Sì, puoi giocare 10 secondi, eh. Metà bianco, i miei rei. Almeno, metà bianco, sì. Fyra stenar i en mätning, det är fan bra hela tiden. Den där skulle stå. Bara. Okej.
kanske är någon mening att försöka dela det där. Frågan är om jag har den. Så. Svår eller? Ganska svår. It's okay, it's men okay. Alltså den ligger ju liksom lite högre. Du kan ju få den att gå ut hit i alla fall. Non è facile. Nej, då kommer jag rulla av själv. Du måste ju spela en normal. Ja, men precis. Ja, men rulla ut själv, men det är för tre. Quello sto guardando, non è la... Ja, men då kommer den här också rulla av. Okay. Alltså, ska jag få den här sämre än den, då kommer nästan båda mina rulla av. Har du den här då? Du kommer nog se lite av den här. Potevamo... Adesso che non ci ho pensato, potevamo giocare anche forse una, una staffa, però io credo che comunque giocare con le velocità più basse... Sen kommer ju nästan bara sitta ner där också. Ja, med dra istället. Men alltså det känns ju som att... Potevamo mai toccarli davanti. Alltså jag kan ju testa den här. Sei stata anche abbastanza... Ja, men alltså den här behöver ju, gå ända... Nej, alltså dela bättre, så att den här bara spinner ner bättre, jag spinner ner... Ja, du tänker så? Ja, men okej. Ja, men den tänker jag vi kan prova på. Du borde ju få in den här i alla fall. Jag tycker ju det. Ja, jag hade sarg här. Eller ska jag bara dra för två? Nej, spela den här, det är väl bra. Alltså, den här borde gå. Det känns som det. Den är väldigt tunn, men... Kör på det. Jag har det här och då köper jag. Så jag skulle gissa på här. Nej, måste jag mer? För jag ska ju bara precis skava den. Jag vet, den. Men... Ja, jag vet. Jag ska ju bara precis skava. Den är anche giocato malissimo. Sono rimasti un paio di volte corti solo. Baka, alltså, det känns som att jag vill inte spela den så att om jag går förbi så drar jag igenom. Okay. Så jag tror nästan bara bak fyra fart. Tror du kan dela på det? Du måste ha mer än bak fyra för att dela. Men jag vill säkra tvåan. Okej. Cosa giocheresti tu? Io in realtà proverei a tirare un filo più forte, passare quella via. Ok. Non può giocare con tre queste qua, è un tiro per tre, non è per di. Yup! Yup! Wow! Wow! Yup! Tio, nio! Yup! Nio! Ha! Wow, låt den bara kalla. Låt den bara kalla, den är bra. Bra. Snyggt. Two. Ja, det är bra. Skönt att vara på tavlan. Bra. Okay. Jättebra. Bene, Mark. Sen ska vi comunque intelligenti nel riuscire a lasciare il tiro più difficile. Eller åker du och sätter? Ja. My mistake. Okej, vilken sida ska jag göra värme? Vilken sida ska jag göra rent? Vad säger du? Vilken sida ska jag göra rent? Ja. Men här går det ju lätt och fint då. Ja. Fin då. Kändes kort 22. Ja, och då har det bra. Ja. Linje. Ja. Hårt! Håll den! Hårt! Kom igen nu jobbar vi! Kör! Kom igen då, hela vägen! Tryck! Wow, kolla upp! Bra! Jättesnyggt! Bra! Jag vill in inne, in, Matt! Se tocchiamo un po', dobbiamo giocare un buon T-line per arrivare almeno a freeze o a spingere. Ma tu dottri! Se anche riusciamo mai toccare la guardia e giocare uno split con le due guardie, avere un po' una corda, non è male. Un buon T-line! Jo, ma io penso bene, non è male. Jag funderade först på om henne var trög, men det verkar inte vara så. Nej, hon var nog bara lite trög i början. Ja, men jag tänkte samma tanke med tanke på att det stannar så jävla kort hela tiden. Men sen slutade den ju bara kort. Liksom, ja. 14.06. 14.02.
Bel tiro Marta, super. Bell'angolo anche. Oh, Mick Polino. Io andrò a samma hando, eh? Yeah. Vedi così neanche con le mani. Eller ska jag dra andra handen? Nej. Samma. Bara när jag frysar där, samma hand. Håll. Ska jag hjälpa dig eller? Fan vad den sitter dåligt. Så. Ja, nu sitter den. Men den är ju helt okej, lite kort, eller hur? Det finns inte ägna missa dig, ja? Ja, helt okej. Topp 8 är helt okej. Ja, absolut. Går rakt här, va? Jag går lite rakt, ja. Vad vill du ha? 15. Åtta. Vänta. Åtta. Ja, linje. Nio. Wow. Ja, ja. Gå tajt. Ja. Wow. Aspetta un attimo, sì, sì, può essere. Ciao, no, voglio avstamp. Mycket avstamp, ja. Ja, jag känner inte att jag tycker jag har liksom 30-40. Allora, guarda, no, okay. Di sicuro. Oh. Non ci sono tutti, ma non so. Non mi dispiace. Lui cosa può fare? Ah, det blir väl tycker jag. Vi hade gått ännu tighter på garden. Ja. Sì, forse sì. Ja, jag måste bli lite. Tror man måste vara lite kyligare liksom. Ni. Ja, men non dispiace qua. Det blir liksom lika dåligt och poi ce la andiamo a giocare. Super nel go guard liksom. Mm. Inte riktigt. Men... Qua non è male, lui arriverà di nuovo a spingere, però capito cosa intendo? Quella è un po' una merda, perché abbiamo un bel cestino questo tutti line e può usarlo. Come lo usiamo noi, può usarlo anche lui. Se noi prendiamo la guardia, lui arriva qua, possiamo spingere noi a quel punto anche, non è male. A me piace. Feel the guard. Non ti piace, Mark? Out. Clean. Sì, Marta, sì. Sì, la nostra gialla. Ok. Vad gillar du? Alltså, de ligger två. Man skulle ju kunna gå ner och bara trycka ner den, ta den, men det känns dumt kanske. Det känns som den här blir, alltså chappen här då, blir inte jättebra eller? Ja, dra en här. Ja. Men antingen den, men den är svår. Men ja, jag funderade på att bara klippa den. Han tre tiri. Vad de gör då, men... Så. De ligger ju två. Det är det som är jobbigt. Men vi skulle helt klart kunna runda här bara. Får de ju bara ett, som det ser som nu. Vad gör de om vi lägger den i klykan? Då drar de efter. Ja, eller chappar. Har tre bot och vi har bara en här. Ja, det blir inget bra. Det blir inget bra. Men ska vi spela ut den här då? Ja. Men den måste ju ut liksom, och då kommer vi nästan rulla. Ja, alltså jag tänkte att jag ska spela en normal, mjuk normal. Ja, det viktiga är att bli av med den. Mjuk normal. Ja. Ja. Känns det okej? Vad sa du? Känns det okej? Ja. Kanske går upp lite. Det är enklare att gå upp lite i fart kanske. Lite. Ja, jag hade nog spelat en lite hårdare än mjuk normal. Ja, jag tror det också. Tänker du det normal? Alltså, jo, det gör ju ingenting om jag vickar av. Eller? Jag är så nej, alltså, du ska vicka av. Okej, ja, men då spelar jag en nia. Ja. Hur borde det kalla här då? Jag tycker det borde gå liksom som alla andra ställen. Fick lite rakt. Ja. Lite upp.
Oh. Jävlar vad det fall. Japp! Japp! Okej. Okay. Den där föll nästan. Ja, jag såg släppet att du fipplade lite. Ja. Det var därför jag inte sopade när du skrek i början. Ja, jag förstår. Ja, men den föll liksom. Men oj, ska vi ta den här? Allora, possiamo fare due cose, un boccio in pieno. Però, ma è bra che hai subito. Dobbiamo provare a dare un po' di distanza tra i sassi per non lasciare dopo, perché molti siamo forzati ad uno, perché non possiamo giocare a blank. No, quella lì ci salva noi, perché si blocca lì la gialla. No, stavo quasi pensando di... Non faccio blossat. Secondo te mette la guardia lì, lui? Ne, Jag menar den vi körde på ni. A me quasi che non mi dispiace giocare qua. No, qua no. Quasi che non mi dispiace qua. Lui cosa fa? Boccia? Ok, guadagniamo un tiro perché poi alla fine lì bocciando pieno rimane ancora due. Qua? Secondo me difficilmente mette la guardia. Se mette la guardia non può mettere la guardia tutto. Magari riusciamo a spingere ancora con il punto. Avevate un po' di spela shuffled insida o försökte brukar. Giochiamo anche dito da lei. L'unica cosa voglio essere sicuro che la rossa poi bocciando pieno vada possa andare via facile. Nu tar vi ett beslut här. Ja. Perché non voglio mettermi tipo qua dove poi quella rossa lì non viene via, capito? Però vedo che in tuo wifi farà. Qua no, sì, qua sto buono. Jättebra. Sì. Stavo quasi pensando di giocarla in... In in. Mi piacerebbe quasi giocarla in in, sì. Sì, mi piace. Siamo un po' più larghi, però non... Non penso cambi tantissimo. Ok, giochiamo per 8, 8-9. De är bara upp med ett, så det måste vi komma ihåg. Ja, verkligen. Jag kom på det nu, jag bara, nu skänkte du binnan. Okej, de är upp med ett, vi har powerplay kvar. Ja, exakt. Försök att bara spela så bra vi kan. Si, så var det med. Ja, ja, verkligen. Okay. Vet du vad jag tänkte? Jag bara, det är svårt för dem att få ett nu. Men sen kom jag bara, det är det nog inte alls. Tänkte vi oss bara plocka, eller? Ja, men nu kanske vi vill bli kvar, eller? Det kommer gå, de påstår inte att boccia. Alltså, jag är inte rädd för så, liksom. Jag är inte en fegis. Kanske är det ju att dra efter, men det är som att plocka den är bra. Eller? Jag gillar det. Vad gillar du för fart, då? Ja, nej, det är du. Lite mer än förra, ja, förra var lite hård. Eller? Känns som att det viktigaste är att bara bli av med den. Sätter de dubben för vi dubben tillbaka och då har vi två sånt. Yes. Vänta, jag har sbejat i en bel pezza. Försöker jag sätta den lite bättre då? Ja. Var det en bra fart på förra eller? Förra var 8,5. 8,5. Jag spelar samma fart då. Ja. Gioca pick. Cioè, pick della gioca. Ja. Hårt! Sätter pick della gioca. Adesso dobbiamo bocciare però. Quanti sassi mancano? Il mio ultimo questo. Sì. Bene uno lui, sì, bocciamo allora. Sto spela te Avelino, eh? Sì. Okay. Jävlar vad den gick och annorlunda den där. Ja. Helt annat släpp va? Mm. Verkligen. Den här var... Trodde ändå att den skulle hålla sig mer än det här. För jag hade lite drifterna också utåt. Så jag bara så den här får jag inte lägga ut för då kommer den bara swisha. Ja. Surt. Vi kanske pratat om att det var bättre att träffa den bakerst här. Sätta ner den bara. No! Niente! No, mai Marta, mai! Värm upp supen. Dubben.
Ja. Stopp. Halv. Dubbe. Fuck. Utifrån. Ja. Gå rakt och fint. Ja. Sorry. Det är inte jag fattig. Sì, perché non possiamo far blank. Cambia il martello. Veramente? Sì. Quello che ti dicevo prima. Ah, non lo sapevo questo, ragazzi. Ah, sennò... no, sennò c'era tutta la vita. No, sennò giocavamo prima tutta la vita per blank. No, no. Ero già presente, ma c'è power play. Hey brother. Okay. Giocare in linea, Mart. Così. Nara. Ok, andiamo. Nara. Ah, sorry. Jag såg att den kommer behöva lite sotning. Vad sa du? Jag såg att den skulle komma behöva lite sotning. Ja. Giocare 10 secondi, secondo me. Det var inte långt ifrån. Mi era proprio il sasso giallo che hai dietro. Modo facile. Sì, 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 sì. Oh, devo Javis. Ehi. Che appena sta? Yeah. Sì, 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 sì. Non ce l'ho bravo. Fan kan den där kalla. Som den var satt. Lite till. Vi var nu. Tog dubbeln så får lite sämre självförtroende. Ja, nu tar vi PP. Ja! Scusa, avevo scoperto la testa bassa, anche sembra quasi che si allargasse. Spelar ingen roll för mig egentligen. Vi testade... Nej, vi testade draget där. Ja. Är ben giocata. Cazzo. Dopo mi stai più larga. No, no, avevi ragione tu, bisognava scoprare giù testa bassa e basta. Sono alzato un attimo e... Is she nice? She's gonna make it this. Sorry? Is she nice? She's gonna put the rock for me or? Yeah, I think so. If you don't do it, she does. She... I can do that. But... Andiamo a giocare dentro il soft peel. Bella. Ti piace? Fine rosso, eh? No, secondo me ci vuole fine rosso. Dobbiamo anche anticipare un po' nella chiamata. Han frågade mig om du var snäll och satte upp den, så sa jag, om inte du gör det så lär hon göra det. Sì, almeno fine rosso. Dai tanta rotazione se riesci. Bra att det bara blev en etta. Du får nog sopa den här själv. Ja, jag tänkte att jag hänger med och kollar. Kör på den här, Robin. Okej. Det var inte hans tur. Okej, Matt. Anke. Snedfrys. Vilken var skottet, Robin? Anke così. Det är male. Ma no, ma scherzi. Va benone. Se no, shot. Sì, sì. Nostro. Anzi, meglio ancora tutta la vita. Snedfrys, tu mi insegni a farlo. Molto meglio questo qua, eh. Tänker vi ha typ en 0-5 här, eller? Questa är det mycket problem att spalla, så vill jag prenda ner. Riktigt i alla fall. Det är perfekt. Frågan är det för mycket? Så för lång? Mm. Sí, sí, som 10 då? Kör det. Mm. 12 kändes bra. Bara fart! Ja, linje! Wow, bara fart! Vart är den? Bara fart! Wow, bara fart! 6-7. Ja, dra ner den mot den bakre då. Ja, vi är nog där. Okej. Okay. Den har bra linje för där.
Hej bra! Titta sul mio. Bra! Hej bra! No, no, è il giallo, tre vite. Vuoi dire detto che va a 10 eller va? Ja, verkligen. Vart hade du is på den? Vad sa du? Vart hade du is? Oj, nu slog hon till stenen också. Det är definitivt samma. Du zaccava giusta velocità perché non posso. Vart hade du is? Sì, non andrei più che ti dai. Okej, gjorde hon det på riktigt? Va? Gjorde hon det på riktigt? Hon slog ju till, men jag tror inte den rörde sig något. Nel senso che se anche dovessimo mai spingere pieni non è la fine del mondo, Va kriga oss tillbaka nu. Så mycket här i vårt pavli. Mindre snack, mer verkstad. Jag preso il suo split da Oga Oga. Det var ju ganska bra ändå. Ja, jättefin fart. Lite mindre is bara. Lite mindre is, lite kortare, men annars är det bra då. Det håller jag inte med om. Tjocka. Occhio. Nej, har du... Åh, non vedo Marta! Fan, vad... Sepp, tip, tip, tip! Får han köra ut sten nu? Si, molto forte! Devi andare, devi andare, devi andare! 12-4, det lär han inte göra ett shit. Nej. Jag försöker nog komma upp och trycka den lite om det går, eller? För din kom, det kom väl fint här? Ja. Alltså, jag tänkte mig bara snedfrysa. Okej. Kan vi slå och rulla in sen? Okej. Men alltså jag tänker mig att idealet är att ligga bara precis här. Ja. De kanske bara gardar då i och för sig, men... Nej. Så de gör det. Nu drar vi snyggt runt. Ja. 10 var ju bra för dig. Vad sa du? 10 var ju bra där för dig. Ja, jag tror en 10 för dig och så siktade jag gjorde typ. Jag ska bara vara lite kortare än min där. Noll. Vänta. Våga eka den. 7. Var med linje. Börja sacka. Ja! Ja! Bara fart! Jättefin linje! Jättefin linje! Kalla Robin! Kalla! Ja, måste dra den! Är bra. Det blir en bärcha questa, eh? Si, si. Bra bärcha. Si, si. Bra. Okej. Bra försök. Nej, det är i alla fall. Mm. Bra lite mindre is. Varför ska jag samma som din när du spelar? Vi jokar 9 sekunder, Mark. Men jag kallade ju upp i princip. Nej. Du skulle ju stenfrysa då också. Ja, jo, din men låg alltså, ju för sista min. Ja, men alltså linjen är ju helt okej om den hade varit lite högre upp. Ja, vi skulle jag vill ju... ha lite mer, alltså lite mer. Ja, jo. Pytten. Men det såg ut som att, alltså, din lämnade ju nästan linan helt i alla fall. Ser du att det går inte att se? No, no, no. Va? Ser du att det går inte att se? Deras? Va? Tycker du inte det? Japp, japp, japp. Kaxar vi och lägger till en upp. En upp, en till. Till en upp. Ja, jag kan gilla det. Eller slår vi den? Nej, samma. Samma. Jag har precis spelat den. Curla lite mer och var lite kortare. Ja. Ta bort den. Han ville ligga där. Han hade hittat sin plats. Men jag tror samma fart kanske när vi går in lite längre ut, eller vad tror du? Du kan spela den lite lösare. Okej. Okay. 0-5. Vänta! Eka! Måste kalla! Ja. Bra linje! 6! Bra linje! Gärna kalla! Kalla! Se till att den är andra! Ja! Snedfrys egen eller något! Ancora, dovrei averne. Come prima. Non credo.
Ah, sorry. Se ne prendo giusta, no, tre quarti. No, mia... sette ottavi non è. No, mi flippar inte. Den ligger på precis exakt samma fälle med precis samma folk. Jag siktade ändå här istället. För här. Skulle jag tagit ännu mindre. Ja, men där hade du väl på förra? Nej, jag hade här förra. Vart hade du nu? Här. Okej. Okay. För den här var uppe på överlinan ett tag. Ja, precis. Jag flippar. Okej. Okay. Ja. Har riktigt bärsmärke. Nå, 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 nå. Vart ska jag fånga? Här, där. Ska jag göra ett försök till, eller? Va? Ett försök till, eller? Alltså, eftersom att den är bättre än den så tjänar vi ingenting på det. Va? Den där är ju... Här tjänar vi väl på det? Guta 20 meter efter och sträckare. Det är bara att de inte kan bli av med den, men vi kommer aldrig få med den i spelet. Nej, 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 nej. Men det är inte det jag tänkt. Vad gör de då? Det är väl bra. Så gör nog de... De har bara en kvar nu, då kommer de liksom typ spela någonting här så får en dubbel för tre. Ja, gillar du den då? Jag gillar den. För vi skulle ju kunna bara ta en enkel två också. Ja, men jag tycker du går för trean. Ja. Ja, men jag ska ändå på ont för dig. Kom igen. Ja, men samma fart då, men min dit. Ja. No, se non mi gioca, se arriva alta non è neanche un problema perché deve essere meglio della gialla. Kanske att den börjar kalla lite snabbare då. Ta bara lite mindre. Kan du ta bort det där? Där. Nej, hitåt. Där, nej, det var inte. Ja, lite längre. Akta! Sju! Akta! Bra linje! Sju! Linje! Sju! Linje! Åtta! Wow, okej, okay, wow, wow, wow. Kolla då. Okej, okay, Matt. Sì. Quasi piena mi piace anche. Ma vai, smacchia. Sì, questa qua rimane comunque quasi sempre meglio della gialla, di sicuro, ma... Quindi noi dobbiamo giocare su questa qua, cioè tenere in gioco questa qua. Dipende che velocità vuoi giocare. Io sì, mi davo circa questo ghiaccio qua per giocare a buona velocità. Ok? Va bene, questo qua allora. Sì, calcola non gira tantissimo. Kanske flyr från dem och frys den här. Och den går inte att missa på insidan, men den går inte att missa non på insidan. Non c'è bisogno di tirare forte, comunque. Ända ska vi vara... Sì, prendi fine blu, circa. Fine blu. Det är jättetunt här. Ja. Un po' di più, forse, ma poca roba. Men nej, det är inte jättebra. Sicura? No, no. Akta, akta. Ja. Forse. Non è bettere, bara... Ogni caso non potevi far di più, quindi... Ja. Fatto un bel tiro. Draw fret. Ja. Mi tirato un bel satellite. Villa Gios! Ah, sì, sì, va bene, 10, dipende 10. Sono neanche sicuro che sia... Sono neanche sicuro che sia... Rosso, eh? E lì... No, chiaro, ok. Var kommer det is någonstans? Vad sa du? Var tar du is någonstans? Typ... Sì, se no riskan di... Här går det ju rakt. Du hade ju mitt vitt på din dragning. Yes. Che se man un po' del cazzo. 15. Ja, du har ju lite rygg ner där. Ja. Straffar du hos Stig dopo? Oh no. No, ha giocato il punto 1. 17. Giocare il power play, ti dico la verità. Scendes bra. Possiamo anche giocare normalmente, se ne vengono due, calla. Ne vengono due. Bra linee. Se anche noi dovessero fare uno, andiamo all'extra end con bra il power linee. Play. Buona fuck. Bra linee. Bra linee.
linje. Nick. One. Yep. Ja. Bra spel. Finchosa. Åh, verkligen ledsen för min långa där. Usch. Inte mer. Vad sa du? Ja. Jag har lite mindre avstamp. Ja, precis. Det känns som att du är generellt för hård. Se, vengon due, vengon due. För hård och för råd. Ja, jag kan stjäla mig och stjäla sista då. Ja. Vänta, vänta. Kalla. Åtta. Kalla. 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 12:48. Stämmer nog inte. Ja. Bra, Robin. Snyggt. Härligt. 12:48. Allora, dobbiamo arrivare giù per spingere pieni. Grazie. Come vuoi tu? Forse lì. Ok, va bene, mi piace, sì. T-line, sì, un buon T-line. Calcola la guardia di nuovo, ok. Adesso se vi scende il lume. Din? Ja. Sista knicker och bara... Dobbiamo andare un po' di distanza tra la versa och jag. Sliden. Och så hård. Det är ingen bra combo och försöker liksom flippa upp den, men inte egentligen mycket fart liksom. Ok, un po' abbondante. Ma sono riktig bajsmacka. Passa vicino alla guardia. Hoop Mac. Jag vet inte om hon har missat något. Fem? Hon har inte missat någonting. Nej, hon har spelat bra. Verkligen. Väl tira, Marta. Snedfryst, eller? Väl tira. Jag tycker mitt uppe på... Ja. Och så släpper vi ett. Ja. Då kan vi, då får vi ju hammare. Ja, precis. Men lägg den här. Då använder de powerplay. Ja. Lägg där. Nej, men ja, fan. Jag kan spela alla stenar om du vill. Det var så fin din, så jag tänkte du får göra en till. Va? Ja, du hade noll på dig. Ja, men du ska upp mot 0-5-10. Ja. Ja. 22. Queste che sono i migliori soldi. Hort! Hort! 3, max! Va? 2! Wow! Che cazzo di parte dobbiamo giocare? Wow! Che parte dobbiamo giocare? Ancora lì, eh? Ok. Bene allora. Ok. Blev konstigt kort. Ja, vad fan. Alltså du fick ju inte iväg den, men... Nej, men alltså... 22 om vi spelar. Alltså, jag har liksom 94 eller 0 på dig. Och den var liksom inte jättevek. Så att jag med, ja, men känns... den var längre ut och så liksom ekar vi den. Ja. Si giocherei meno che quanto giocato tu quasi. Non le consiglio. Kan jag tycka. Vad sa du? Ja, den där blev lite konstigt kort. Mm. Eller, nej. Den var ju vek, men... Ja. Lina. Men han klickar aldrig, det är helt fantastiskt.
vad bra han spelar. Jaha, vad gör vi då? Då? Måste nästan gadda. Ja. Vart någonstans? Vart? Vart? Si. Här. Questo è un peccato, non è primi secondi. Non puoi draghi e tu ad omen. Are you? Un goccio light. No, possiamo chiaro, possiamo aprire volendo. Sono d'accordo. Han borde ju dock slå. Komma runt paketet. Nej, vi har ju redan, si. Vad vill du ha för tid då? Alltså 20 med bra släpp är bra. Noll. Känns rätt bra dock. Vänta. Ja, linje lite. Wow, bara fart. 5. Bara fart. 6. Köla. 7. Eka då. Köla. Japp. Io ci gioche lei un quasi backline qua, Staffa. Ci apriamo tutte e due le vie. Undo di non sten som släpa mig, för det där känns jättekonstigt. Si, jag kan inte känna vilken fart jag har. Si, interno. Leggermente interno. Jag kan inte känna vad den är. Du vet min 93 eller 04 där nu. Ja. Alltså jag känner inte att den är för hård. Nej. Alltså den var väl lite gränsbugg, men jag kände inte att den var så hård. Nej. Det känns som det är någonting som skumt. Ja, alltså det ska ju inte vara så här stor skillnad på de här två. Nej. Det är min känsla. Ska vi se, har jag blivit kort? Det känns, undrar om det är sjuan som krånglar då? Den är lite trög, tänker du? Ja. För den här nollan är ju rimlig, liksom att det är noll hit. Ja, precis. Ja, den här var så här, när du säger den, då känner jag så här, ja. Men jämfört med vad du fick på andra var jag så här, va? Ja, men verkligen. Kina. Om man trycker ut gul lite här nu, då vore det gött. Jo då. Få ut den bara så vi får en TT då. Si. Jättehårt. Ja, inte riktigt. Okej, normalissimo. Normal. Bomben här då. Ja. Sentiraccio adesso sulla nostra, si vede abbastanza. Sei quasi un goccio troppo forte, eh? Quasi un goccio. Jaha, è un avanzo da. Ma non tanto per la velocità quanto perché magari girava un po' di più, riusciamo a vedere l'interno senza che andava così tanto. Det finns ju lite mer curlar och lite segare. Sen arriva bene comunque. Ah, förra borde vara bra. Förra borde vara bra. Ja. Nolla. Angolo di qua per tirarci. Tror du att det är 8 fot eller? Lite mindre. Noll. Ja, vänta. Vänta! 7! Var med linje! Japp! Japp! Från ängret! Ja! Hårt! Ja! Wow! Dela på den gula då! Bra! Si. Bra! Si. A quella o questa diamo? Quasi che dobbiamo dare a questa qua, secondo me. Alltså, ja, förlåt, men för att, inte, sida, så jag förlåt vill... för att jag inte sopar när du skriker, men alltså jag kommer... Ja, men nu får du måste jag alltid göra det ändå. För nu har jag lärt mig, men nu gick det ja, men du går förbi med en sten varje gång. Här kan du köra. Men du tänkt på alla nu? Jag visste inte att den var så hård heller. Jag sa 7. Nej. Jo. Du bara dum. Nej. No, se ci tiriamo dobbiamo giocare forte, nel senso per contare anche le due gialle. Vad ska de göra? Han är med. Det är som är det, va? Si, Marta, forte, si! Si, devi andare!
Forte, forte, ancora, ancora, ancora! Buono lì, va bene, va bene. E gli ho, giù. E gli ho, Yog. Va? Yog. Ja. Do ett ställe, lägg den där. No, va bene, poi la vi lì che andrà, sono lei da noi. Va bene così. Yeah. Lite innan för 8 fot. Bell? Ja. 05. 10. Infatti io non capivo quanti cazzo ce l'avesse sto Vez. E c'è uno spagnolo che si chiama Vez. Oh, non leggi una forza là. Ok, gioca fisica. 18, mycket giva. Bra linje! 7! Bra linje! Bra linje! Bra linje, jaha! Hår! Hår! Fitta då. Non serve tanto, io giocherei questo, backline, staffa, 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 staffa è perfetto. Scicca? Sì, sì, filo meno anche, sì. Tre quarti, tu gioca per prenderne tre quarti. Piena potrebbe quasi essere ok anche, tre quarti è ideale. Men det är pinsamt då. Men den där kändes typ okej. Alltså det var ju mycket släpp på, det borde ha varit längre. Backline, eh? Staffa, staffa. Lite ojämna släpp. Trött på mindre. Ja, poco più fino blu. Poco, poco di più. Non vedo voce. Och de inser inte hur mycket. Ja, fan vad dåligt. Men det är helt fantastiskt att de inte missar någonting. Måste ju... Va? Varför är sopan inte färs? För att den är helt perfekt. Kanske sen. Får du sopa hårt på Robin? Ja. Ta fyra då. Ja. Perfetto, lo sta brava, ben giocata. Super. Ska du byta tillbaka eller ska du spela mitt? Ja, spelar ingen roll. Bestäm du. Vi vill tillbaka. Vi spelar ju båda lika ruttna liksom. Ja, jag funderar bara på vem som drar bäst just nu. Tycker du att du drar bäst så gör det du. Nej, jag vet inte. Jo, men ta den då. Kör du. Giochiamo lì, giusto? Ok. Se riusciamo, mettiamoci un po' più di extra concentrazione su questo tiro qua che... Ok, mi piace la velocità, ma... Un po' forte! Perfetta velocità! Brava Mart! Benone lì! Ben giocata! Ben giocata! In handen, eller? Ja, bara frysa nu då. Kom upp lite in sig. Bra. Vänta! 6, 7! Ja, bara fart! Bra linje! Bra linje! Bra linje! Kalla!
sista ruschen. Vad hade du på den här? 0 och 13 6, det börjar gå rätt sent nu. Tänk om det är scenen. Ja, kan ju vara sjön också. Ta något på dem nu. För den där känns som den var längre ner. Ja, för jag tänkte min kändes också längre dit ner. Men det börjar gått segare. Ja. För 13 6 har ju varit ner. Bak 4 bak 8 minst. Mm. Även på den där lite segare sidan. Vad hade du på min, sa du? Hågen. 13,6. 13,9. Ja, men din sten är ju trög. Ja, vad bra swing ser det nu. Eller hur? Ja, skitbra. Fantastiskt. Ja, du. Vad gör vi? Måste försöka komma upp och trycka, men... Ja. Skitbra linjen. Okej. Okay. Annars är det ju att dra en här och försöka hitta på något på sista, liksom. Här, menar du? Ja. Här? Ja. Ja. Men upp på frysaren där. Alltså om vi drar hit bara nu. Mm. Så kanske vi kan liksom spela någon dubbelskjut på sista för fyra. Problemet är att den sitter alltid där, men kanske att jag måste gå hit. Jag funderar också på att vi kanske behöver, för jag tänker om vi spelar den där, då blir det lite jobbigt för dem. Då kanske de måste gå på den, så jammar de och så. Ja. Vi måste ju hoppas på någonting. Ja, spela den. Jag tror det. Ja. Kom och sopa. Lätt och fint här. Yes. Mycket rygg. Lite rakare. Ja. Noll sex. Sju. Ja, vänta. Ja, linje lite! Ja, inget! Linje, du måste verkligen för linje! Ja! Wow, bara fart! Ja, wow. Vart är den? Det är bra. Allora. Sen togliere la guardia intanto, per non sbagliare. Sì, togliamo. Gröta till det. Ja. Ska nog kunna få in fina sten där som vi kan hitta på honom med. Vilka möter vi imorgon? Va? Vilka möter vi om vi tar skallen? Ja, det kan jag åt. Skit i det. Vi vill veta. För det trivs. Väntar du? Nej. Det gör det i alla fall. Eller jag är inte helt säker. Okay. Nej, det gör vi inte. Ja, det tar vi sen. Ja. Grötar vi till det här då? Det känns som att trycka ner den här. Trycka den så. Ja, gärna få utdelning där. Nej. Måste jo. Jag spela den så hård? Jag kan inte trycka en sten sidledes. Okay. Bara trycka ner den så. Jag vill ha kvar den här så att de har svårt att bli av med våra stenar. Ja. Skippa gärna. Quanti sassi giocate io? Due? Ok. Niente mindre, Tesan! Genom!
Wow! Vänta, måste kolla! Genom. Ja, måste kolla. Dela då kanske? Nej då, låt den bara kalla. Ja, du kommer nog dela. Okej. Okay. Ja, nu blir den där gula svår att bli av med. Ja. Nästa kvar är davanti. Nästa gång fixar åt oss. Jävligt svårt att bli av med. In. Ja. In. Den här får inte vill ha så mycket rörelse i den. Mm. Hellre låta dem ligga bredvid varandra. Så att man kan inte liksom bara fjädra tvåan i hålet. Det är en gimme någonting. För oss. Fattar du roligt? Vad ska jag göra? Men lär väl klippa... Den i mitten. Den övre. Sitt Marta! Sitt! Kom! Alltså Robert, helt ute och cyklar idag. Alltså vi behöver ju få så lite styrelse. Nej, så. Det går inte. Så. Vadå går inte? Det är klart det går. Nej, det går inte. Den här går. Så. Du kommer aldrig kunna få rörelse i den. Det är väl klart att du kan få om du träffar lite på insidan. Att du kan få rörelse i den. Bara precis här då kommer den här alltid försvinna. Va? Den här kommer alltid gå ut. Alltså jag vill ha den flyttad hit. Ja, då kommer jag torska sjuan. Nej, det står jag måste träffas på okay. Punkt här. Okej. Okay. No, men gira no. Ja, vad gör vi då? Vad gör vi då? Antingen spela typ en halvvarv var det här. Questa giocata abbastanza sicura, cioè con la shotta sicuro di prendere la metà di qua. O forare sei dan. Tanta che siamo. Ne so. E proprio un po' mi di ricordare. Kanske måste spela den så. Men måste jag röra sig här nu? Ja, precis. Det, så är det. Men om jag spelar sarg nu så. Sätter den där. Ja. Försök hålla kvar fyran kanske i bakkanten där men... Vi får göra det. Kör den. Sarri eller mer. Lite dryg sarri. Ja. Måste jag ha insida då? Tirare un satellite qua a metà, eh? Te va a pacchiare. Rotto a spela. Interna vuoi prendere? Non ho svag för vinst. Ok. Non värt att spela. Sì, va bene. Sì, sì, va bene. Sì, sì, va bene. Perfetto. Ok. Den är om man kollar över, träffar lite insida, sätter in... Nej, du får han ju bort den bortre. Bort den bakre. Si, si, va bene. Jag skiter, spela min sista. In! Så länge ni inte har något, men... Jocelina? Men det känns inte som det. Nej. Det är ju fine sasso, jag kan dit. Helvete. Sämst när jag spelar. Ja, jävligt då, men konstigt om min tröck. Ja. Vilket den verkar vara. Ja, alltså 13-6 och de har 13... Och Maxopa, de har 13-9 ekad runt, liksom. Sjukt dåligt att inte märka att den är trött av oss. Mm. Så fort jag inte hittar riktigt farten så ska vi ju liksom fundera. Thank you. Thank you, good luck. Thank you, good luck. Thank you. Thank you. Vi tirar supermatt.